Här kommer mina tre bästa tips om skruv. Tänk på att använda rätt skruv till rätt miljö. Det finns väldigt många olika skruvar som passar både bättre och sämre i material och i miljö. Rådfråga oss på Hovars så hjälper vi dig. Ta reda på vilket material det är du ska skruva i innan du köper din skruv. När det gäller exempelvis trallskruv så är tumregeln att skruven ska vara dubbelt så lång som trallen är tjock. Tips nummer tre är att välja rätt verktyg. Om du ska skruva många skruvar i ett hårt underlag kan det vara värt att investera i en skruvdragare. Come on, die, yippee, yippee, yeah.